Hej, det är Ture här. Ture Flure från The Now Team. Och idag tänkte jag visa lite om min Redstone-värld. Som jag har på min dator. Det är inte jättemycket, men det är lite är ganska avancerat och så. Mm. Jag kan börja med den här. Det är en sån, nu ser på 90GQ. De har en sån stor skärm. Detta är då bara med ett nummer. Och det är ingen slump eller sånt, men man kan typ trycka 1 så blir det en 1. Ja, så finns det massa nummer. 4 till exempel. Blir det en 4 där? Ja, och ja. Man kan få en 8. Ja, det finns en massa olika. Och då är det så att när man trycker här, typ 8 då, det är ju alla. Ja, jag kanske kan ta en annan då. 7. Det är ju då bara, det är de här som lyser då. Då går signalen bara i de här 4 spåren här längst ut. Eller inte 4, säger jag. Typ 6 spåren. Och sen så är det så här att ingen ska gå i någon annan. Och sen går de upp här och går till just dem där. Så det blir en 7. Ja, det var den. Ja, här försökte jag göra en slumpning med 10 sådana här. Och så att det typ går runt här. Ja, så här. Men jag failade med att fånga upp signalen typ liksom så att den skulle stanna på det numret. Ja, det var ganska svårt så nu liksom när man drog den här spaken stannade den så. Nej. Ja, nej det gör inte. Ja, det var bara en för att den skulle stanna när den kommer runt så. Ja, men jag försökte göra en slump så, men det funkar inte. Eller ja, det funkar nog, men jag vet inte riktigt hur man gör. Det här var nog inget speciellt. Jag tror det var om man la i något här så skulle den här torchen tända sig. Det var nog inget mer med det. En diamond skulle man lägga i. Ja. Då tänder den sig. Men ja, här var bara en grej med mitt texture pack. Ja, alla items här. Ni har kanske sett dem lite. Eller nej, jo. Kanske något avsnitt. Jag vet inte om Nikolas har haft det här texture packet, men detta är i alla fall mitt texture pack. Ja. Mm. Och här är en liten grej som timesetar automatiskt. Så när den här ger ut tillräckligt lite ström när det blir natt. Då blir den här signalen starkare. Och då släcks den här. Och denna facklan tänds. Så blir det timeset. Det är en sån här invertering. Ja, här då en sån här sorteringsmaskin. Här kistor sorteras dit. Och hoppers, redstone och allt annat. Som jag lägger i typ 3 sten. Så kommer de in här. Ja, så tänds den och de kommer in. 3 sten. Man vill lägga i kistor. Kanske lite mer, typ 2. Så tänds den här snart. Och så kommer in kistor så. Och ja, det funkar med allt detta. Hoppers. Det kommer där. Men den kan inte lägga liksom flera på samma gång. Utan den börjar, när den är slut så börjar den ta från där. Så det är det enda dåliga nog, men jag tror inte riktigt det går att fixa. Ja, och den sorterar då. Så att en sån här, så det bara kan åka i kistor här. Och när det åker i en så blir den här signalen ett till. Och då släcks denna så att det kan komma vidare. Ja. Lite svårt att förklara, men här var bara mätare, typ. Om man lägger i mer diamonds så fylls mätaren liksom. Om man tar bort så sänks den typ. Det var mest lite konstigt, jag vet inte riktigt. Här, en hemlig dörr typ, så att om man lägger in hopper typ som en nyckel så öppnas det en dörr så här.
Och så kan man trycka den för att stänga den. Då var det också precis som på den. Att man bara kan lägga i en sak och att det släcks då när det kommer igen för mycket i den. Och så var det en sån här dörr typ. De dras tillbaka. Och sen drar den in dem. Ja. Och så trycker man då på knappen för att dra tillbaka. Här är en automatisk shop typ. Man lägger i en diamant där. Och jag då kanske råkar lägga i 2. Så är den hopper som tömmer i bröd i den här 32 stycken. Ja, och då är det då ända tills den här når längst bort. Och då slutar det åka in. Ja. 32 bröd. Ja, det är också en sån, det är samma. Jag har nästan bara gjort såna grejer. Man kan bara lägga i diamant. Och då så startar, då så switchar den här över. Så att den här facklan blir tänd. Ända tills den här slutar och då släcks den. Då går signalen in i den här så den blir släckt en gång till. Igen och då slutar det komma. Nu laggar det. Whoops. Ja, här är... Det här var egentligen en riktigt dålig grej. Jag tror jag gjorde den snabbt. Jag kommer inte riktigt ihåg. Om man tar ut diamanten så börjar de här typ låta några konstigt ljud. Som jag vet inte vad det är riktigt. Ja, det är då att... Den här mäter av hur mycket det är i kistan liksom. Om det blir för lite. Men gud vad det laggar. Jag drar ner den här. Riktigt lågt. Ja, uff. Ja, så blir den här signalen mycket mindre. Så. Nu slutar jag lagga. Ja, och då så blir signalen mindre än denna. Och så börjar det lagga igen. Ja, och då börjar det att pipa. Oj. Jag vet inte varför det laggar så himla mycket. Ja, det här är en... Typ traps som inte sticker upp något över marken. Man kan ta bort de här. Det gör ingenting. Inget sticker upp. En vanlig trap, då liksom kan pisterna sitta på sidan så här typ. Men i den här så är det underifrån liksom. Så när man går här så öppnas det hål så typ. Ja, nu har jag byggt in hela den här. Nej, det har jag inte. Ja, men när man går där så först är det 2 pister som drar ner det blocket. Sen drar de här pisterna tillbaka de pistenserna och blocket. Så att man kan falla ner. Och sen så dras det tillbaka. Ja, det här... ja, och så är det likadant på båda sidorna typ. De drar tillbaka det blocket. Kolla först för att de ner sen så dras de ut på sidan. Ja, och det här var nog den sista. Det var en sån här grej jag hade den innan. När man trycker på denna så släcks denna facklan. Dörren öppnas. När man drar i denna så släcks denna facklan och dörren stängs. Det var en ganska simpel grej. Vet inte riktigt varför jag gjorde den. Ja, det var nog allt för den här redstone-världen. Tack för att ni kollade. Och idag så gjorde jag och Lesson 18 ett nytt intro och ett outro. Som vi inte haft innan. De är typ sämst. Vi har gjort dem i Movie Maker. Typ tagit så här bara bilder som vi har gjort. Och lagt till lite animationer och sånt. Musik typ. Ja, men ja. Det var allt för mig. Hej då. Syns i nästa avsnitt.